Nu har vi äntligen kommit till den roliga delen av en gräsmatterenovering, och det är det att nu ska vi lägga ut gräsfrön, alltså den sista touchen på allting. Nu har vi ju fixat till så att gräsmattan är så jämn som möjligt, och har du lagt ner mycket tid och kärlek på att få den jämn nu så känns det riktigt gött, eller hur? Så då har man en jämn och fin gräsmatta som nu ska läggas frön på. Om du har lagt ut sand på gräsmattan så kan det vara bra att låta den torka några dagar. För då kan man kratta ner den ytterligare i gräset eller i håligheterna. Den blir lite mer torr och lite mer, ja, den fyller ut bättre då när den är lite torr, helt enkelt. Så att ja, superkul i alla fall. Det kommer bli så jäkla härligt att få en grön gräsmatta igen. Den här har ju varit ganska så tråkig nu ett tag, men det har sina anledningar. Innan man då lägger ut gräsfrön så brukar jag alltid lägga ut gödsel. Alltså en seed starter, eller ja, det är som en höstgödsel, fast den fungerar även bra som en seed starter. Så vi kollar vilken det är då. Häng med. Jag använder alltid HPXLs universalgödsel när jag gör gräsmatterenoveringar. Den här är en superbra produkt som en seed starter och även som höstgödsel. Och den har en MPK på 10,2,13. Det finns ju allt annat gött i den här, såsom aromer från tång, järn, svavel, organiskt material, ja, name it. Alltså, kolla på hemsidan, där finns den att köpa och all information som därav också följer. Jag kommer att lägga på lite mer än vad man brukar. Jag brukar säga ungefär 2 kilo per 100 kvadrat. Men jag kommer säga, ja, jag dubblar det. Det känns som att jag behöver ha bra fart nu i gräset nu på hösten. Så att vi kör 20 kilo. Det var en. Så, det var 2. Gött! Det här kommer bli så bra! Superkul att du är med och tittar, verkligen. Följer du inte kanalen så snälla tryck på prenumerera så du inte missar nästa gång som det händer någonting här ute i trädgården. Alltså jag blir nästan stum här. Superkul att du är med. Sen kan det vara bra när man lägger ut gödsel att man går flera gånger. Alltså man tar mindre dos, alltså mindre spridning, och så går man över gräsmattan från flera olika håll, så får man en jämn och bra spridning av gödslet på gräsmattan. Jag kommer även lägga ut Black Earth. Det här är alltså en superprodukt för gräsmattor och även för planteringar och krukor och allt möjligt. Som innehåller alltså humus och fulvosyror. Den här produkten, den stimulerar alltså mikrolivet i jorden. Och mår mikrolivet bra så kan även gräset och växterna förse sig med den energin som de behöver. Så det här är alltså en hel jävla underbar produkt alltså. Jag älskar den. Jag har gjort ett större hål. Ja, alltså en superprodukt, och jag har letat som sagt i flera år efter något likvärdigt som är granulat, alltså som är från sånt här som man kan använda i spridaren, så man inte behöver då spruta ut med en vattenspruta. Så att supergrej alltså, jag älskar den
och den gör verkligen underverk för jorden och gräset. Som sagt, finns i butiken. Kolla in, läs, köp, använd. Det här, gott folk, är bra grejer. Jag kör 20 kilo även här på gräsmattan. Det ska nog räcka för att få igång ett. Då har vi kommit till gräsfrön som vi ska lägga ut på gräsmattan. Och det finns ju helt otroligt många märken, olika blandningar och alltså det är en djungel av just gräsfrön. Jag kommer att lägga ut gräsfrön från DSV Frö, och inte bara för att jag säljer dem utan för att jag vet att de levererar även den kvaliteten som finns här. Alltså det här är kvalitetsfrön. DSV Frö, de lägger mycket fokus på utveckling, produktion, kvalitet, vidareutvecklingar och även, inte även att de har egna blandningar, så säljer de ju sina gräsfrön till andra fabrikörer eller märken då, som använder sina blandningar. Så att även om du inte köper DSVs frö som påse, så kanske deras frönsorter finns kanske då i de andra fröblandningarna som du köper någon annanstans. Men som sagt, jag är supernöjd med resultatet av de gräsmattorna som jag har renoverat med de här frösorterna. Och det finns ju som sagt olika blandningar. Kolla på hemsidan vilken som passar dig. Och har du några svårigheter och vilken ska jag använda? Alltså, det finns ju så många. Ja, men hör av dig då, så kan vi ju kolla lite grann vad som passar just dig. Hur mycket ska man lägga ut? Ja, det står ju på påsen alltså 2,5 kilo per 100 kvadrat, men det brukar fungera ganska bra när man gör en stödsådd på en befintlig gräsmatta. Har man som här då en helt ny gräsmatta, så rekommenderar man lägga ut lite mer. Kanske 3, kanske till och med 4 kilo per 100 kvadrat. Och det är det att du får en mycket tätare gräsmatta från start. Gräset kommer ju att bre ut sig med tid, men om den får en liten överdosering med frön i början, så kommer den vara lite tätare, lite snabbare. Och det är det som jag tänker göra. Lägga ut ungefär 3-4 kilo per 100 kvadrat. Och använda en vanlig gödselspridare. Det fungerar även för frön. Så att vi öppnar. Alltså en viktig grej som jag missar nu, det är det att man ska egentligen skaka påsen när man får den eller innan man häller ut den. Vi får göra det här istället. Och det är det att man ska försöka, och under transport så kommer ju påsen att skakas det till lite så här. Och ibland så kan det vara så att gräsfröna, de separerar från varandra om man inte får den här bra blandningen som man ska ha, utan det är bra att man blandar runt lite grann helt enkelt. Blanda runt lite grann, skaka påsen eller dansa lite grann. Det ska även vara skoj ute i trädgården såklart. Så det räcker väl. Ja, det är bara att köra på då. Det vet du. Det kommer bli bra alltså. Äntligen kan man få en gräsmatta som matchar dahliorna. De har ändå pumpat upp här liksom, här blommar vi, tar med fasiken alltså. Och så gräsmattan har varit alldeles jättetråkig. Men det är ju det som vi gör nu. Vi fixar till det här. Det kommer bli så jäkla gott. Det kommer bli så jäkla skönt att få tillbaka det här igen. Superskoj att du är med. Nu lägger vi ut gräsfrön. Och när du har lagt ut frön överallt i en bra och jämn spridning, så är det bra om man myllar ner det med en kratta, eller om man drar en armeringsnät bakom sig eller vad som helst. Bara så att fröna kommer ner till jorden. Det är ju där de börjar växa liksom. Så att
gå över ytan helt enkelt. Och försök att mylla ner det. Och när jag gjort alla de här stegen, du har lagt ut och när du har gjort alla de här stegen, du har lagt ut gödsel, du har lagt ut gräsfröna, du har myllat ner dem i gräset, så måste du täcka gräsfröna med dressjord. Du måste alltså se till så att fröna blir täckta med jord för att kunna hållas fuktiga. Man kan använda jord, man kan använda sand. Sand är ju lite mer jobbigt och det är svårt att hålla det fuktigt med sand, så jord är ju att rekommendera. Dressjord finns att köpa i butik och jag har ju tidigare gjort en video på hur man gör när man lägger ut med säck då. Man kan sätta ner en beskrivning eller en länk i beskrivningen här så ni hittar den. Annars är det bara att täcka över hela ytan med jord så att alla gräsfröna blir täckta. Så att vi börjar med det. Ja! Äntligen! Då har vi alltså lagt ut dressjord i hela ytan. Så jäkla gött! Ha? Ett jämnt och fint lager med dressjord över gräsfröna. Och det är ju det här som behövs nu för att gräset ska kunna gro. Alltså gräsfröna behöver ju vara inpackade, om man säger så, i jord för att gro och må bra helt enkelt. Och klart, har man lagt ut dressjord över fröna så är det ju lättare att hålla dem fuktiga. Så nu återstår bara lite fin pyssel, lite så här kratta och lägga mot kanter och ja, göra lite snyggt och fint. Och sen är det att vattna. Alltså ni som inte har bevattningssystem kan ju även köra med vanliga bevattningsspridare eller vattenspridare. Och det brukar funka att vattna en gång om dagen under etableringstiden, som brukar vara ungefär 2 veckor. Så en gång om dagen vattna, försök hålla det fuktigt. Och så börjar faktiskt fröna titta upp om 2 veckor. Några små gröna fina små blad som kommer upp. Som vi längtar alltså. Ha! Helt underbart i alla fall det här. Det kommer bli så jäkla roligt. Ni som undrar vilken slags frö jag använder, fröblandning eller ja, kan säga man. Vilken slags fröblandning jag använder, så använder jag gräsfrö golfgreen som innehåller både rödsvingel och rödven. Jag testade den på den lilla gräsmattan tidigare i år och jag tycker att den är riktigt snygg och trevlig. Den är en aning grönare i nyansen än de övriga, så det tycker jag är jätteroligt, eller snyggt såklart, att den är lite grön. Grön är det. Det här var allt för den här gången. Superkul att du var med. Och det kommer mer videos, jag lovar.
Om inte annat så kommer det en fortsättning på den här gräsrenoveringen. Så får vi se sen när de börjar titta upp här. Viktigt nu då när man gör den här slutgrejen att gödsel, frön och dressjord, vatten. Det blir en succé, gott folk. Ha nu en skitbra dag så syns vi i nästa video. Hej då!